Då står jag här med Jesper Larsson, sportchef i IFK Kristianstad, och ni har haft en samling där inne nu i 5-10 minuter in i omklädningsrummet efter att ni åkte ut. Vad har sagts där inne? Ja, det håller vi för oss själva, höll upp sig. Det var inga hårda ord idag. Vi kommer att ha en utvärdering ganska tidigt i veckan här och gå igenom ganska många saker i och för sig. Vad är dina egna känslor just nu? Jävligt tungt faktiskt. Jag tyckte att vi hade hittat någonting på träning som var tillräckligt bra för att kunna vända detta. Men vi börjar i matchen på absolut sämsta tänkbara sätt idag med 4 bom och uppförsbacke direkt. Så att, det var inte riktigt det jag hade hoppats på. Hobbypsykologen i mig säger ju någonstans att det vi känner igen, det har varit några matcher nu, tappat i början, kommit igen i början av andra halvlek och sen tappade igen. Det känns som att det sitter i huvudet om hobbypsykologen pratar med mig. Ja, det är som jag sa till någon reporter, att vi har inte blivit dåliga på att spela handboll helt plötsligt, utan det är andra parametrar som spelar in såklart. Och det mellan öronen är väl det viktigaste instrumentet vi egentligen har. Sen kan vi skjuta hur bra vi vill eller springa hur fort vi kan. Men har man inte huvudet med sig eller det är inte riktigt fritt där uppe, så kan det bli så här. Vad är den största besvikelsen med att inte kunna gå till final och försöka ta hem det? Ja, den största besvikelsen är väl att vi inte, dels att vi inte har chansen att bli historiska i år med 5 raka. Dels att Champions League är ett icke-kapitel till nästa säsong. Europacupen i HF-cupen heter det väl. Blir det eftersom man vann serien? Finns det någon liten tröst i det? Såklart. Att vi får spela internationellt, det är en liten tröst som vi ska börja fila på redan nästa vecka. Men jag vill avvakta och se vad utvärderingen säger. Dels från alla spelare och ledare och inklusive mig själv, och sen så får vi ta tag i det igen. Är det någon speciell utvärdering som väntar nu då, just på grund av det här? Ja, men detta är väl, vi hade gjort en utvärdering oavsett, men det är klart att det kanske blir en lite tuffare utvärdering med tanke på uttåget redan i semifinal. Ja, vi får väl se fram emot och se vad den utvärderingen säger, och önska lycka till trots allt även om det här var surt. Tack.